Tjena alla och välkomna till en ny video på kanalen. Och som ni alltid har sett på titeln och på introt och allt det där, så är det dags för AIK mot SM-guld helt enkelt. Och idag är det alltså dags för Elfsborg på hemmaplan, vilket är ett motstånd vi har haft ganska lätt mot på hemmaplan. Elfsborg, som inte har vunnit en gräsmatch sedan april 2017, kommer att få det tufft när de även saknar Sibitski och Levi och någon mer var det. Själv saknar vi ju Sundgren som har flyttat till Aris nu. Han skulle spela den här matchen, men det blev något strul där. Ni har läst, ni vet vad jag snackar om. Så han kommer inte vara tillgänglig i den här matchen. Har flyttat till Grekland nu, kommer att vara där ett tag antagligen. Mets har 3 gula tror jag. Och sen har vi Pertan som också är skadad. Så vi har ju inte den bästa backlinjen i nuläget helt enkelt. Och så här ser alltså startövan ut. Och ni ser också att vi har Lindqvist, Lundström och Rashidi. Jag antar att Lindqvist kommer att gå ner på backpositionen, för han är vänsterfotad, och ta hand om det helt enkelt. Sen har vi ju Dimitriadis i mitten, Granli ute till höger. Och det är väl så det ser ut. Så... ja, även Sigurdsson och Goitom på toppet enkelt. Och som ni ser så är jag inte hemma, ska inte gå på den här matchen. Jag åker hem imorgon från sommarjobbet här. Jag ska jobba nu sista passet och sen imorgon är det lite snabbt. Och jag börjar bli sjuk, så jag missade första idag. Och vi ska hem imorgon enkelt, så det är jävligt nice. Men jag börjar bli sjuk, vilket är sjukt jävla tråkigt nu när man kommer hem liksom. Och det är väl riktigt dålig timing också där helt enkelt. Så jag hade planerat ganska mycket när jag kommer hem, men vi får se hur det blir just nu helt enkelt, eftersom att jag har blivit sjuk. Men ni bryr inte om det, för det kommer fortfarande komma video och så om jag är sjuk eller inte, eftersom jag är kung. Jag kommer nog säga vad jag tror det kommer bli i den här matchen och lite så. Jag kommer tyvärr inte kunna se den här matchen heller, eftersom att jag jobbar och sådär. Men vi får se hur det blir. Vi ska gå rätt in i resultatet, och jag kommer säga att den här matchen, alltså det är samma som mot Kalmar, då jag sa det att det stod mellan 1-0 och 2-0. Det blev 1-0. Sen vet jag inte riktigt vad man ska ta nu, eftersom att det är Elfsborg på hemmaplan. Elfsborg som saknar ganska stora offensiva pjäser, så det kan ju bli tufft för deras del offensivt. Men defensivt är de inte jättevassa heller. Så fan jävla myror här, jag måste ställa mig upp. När jag spår ett lag vi bara ska ta liksom, om de inte har vunnit en gräsmatch sen 2017 april, då är det något fel, och då ska vi bara köra över dem helt enkelt, vilket jag också tror vi kommer göra. Men jag kommer säga 2-0 den här matchen, eftersom det känns att det kommer bli det. Goitom och Sigurdsson gör varsitt mål, så det ser ut. 2-0 Sigurdsson, Goitom. Och de andra som har tippat har också sagt 2-0, jag har inte frågat farfar än, men alla andra har sagt 2-0, och nej, pappa sa 2-1, men alla har 2 mål för AIK, så jag kör väl på det och sådär helt enkelt. Det kan också bli 1-0, något av dem. Vi kommer inte släppa in mål den här matchen, det kan nästan lova, så yes. Men yes, för att inte intro ska bli allt för långt, så avslutar jag det här helt enkelt. Så vi får se hur den här videon blir och sådär helt enkelt. Jag kommer jobba lite ute idag mer, för jag har bara varit i köket annars. Jag kommer jobba ute idag, och därför kommer jag kanske kunna spela in något. Vi får se hur det blir. Men nu går vi in i matchen, nu kör vi över Elfsborg. Kom igen nu. Boll in mot Goitom. Här då, Sigthorsson kommer igenom och gör 1-0 för AIK i matchens 24 minut. Okej, AIK leder alltså med 1-0, har inte sett målet eller någonting, men det är i alla fall Sigurdsson som gör sitt första mål för säsongen. Och det är alltså Goitom som är mållös, och Sigurdsson sin andra start gör målet enkelt. Just nu håller vi på med målning, vi ska måla klart hela det här, vi har typ halva gjort nu, sen ska vi fixa det här också. Så, vad säger du, Åge? Det är jättekul att måla. Ja, hellre måla än att vara i köket. Ja. Vi håller på att måla nu, AIK leder med 1-0, kan inte bli bättre. Så, rätt på målskytt, vilket är jävligt nice, men nu satt vi på 2-0, Henrik Goitom för sitt första också, så... Like you, be strong. To hold the powers of the sun. To dream. Larsson stöter ut det mot Lundström. Får en ny möjlighet att slå in den här bollen, och då är det 2-0. Och då har han gjort 2 mål i matchen. Kolbein, Sigthorsson. Nu alltså första halvlek slut, och Sigurdsson gör sitt andra mål för dagen, vilket är jävligt nice att se att han börjat komma igång nu. Och då märker vi liksom vilken kapacitet han verkligen har och vilken spelare han är. Men i alla fall, jag har inte sett målen eller någonting. Det kanske är 2 svettar liksom, men man vet aldrig. Jag tycker han verkar jävligt bra i alla fall. Goitom och Lundström är det som har spelat fram, vilket är 2 spelare som har börjat lite knackigt. Så utifrån statistik så ser det väldigt bra ut, och jag tror vi kommer vidare den här matchen ganska enkelt. Vi lär inte kryssa eller torska nu. Vi släpper nog inte in 2 mål mot ett Elfsborg enligt pappa och farfar. Så ser det väldigt bra ut, och vi är överlägsna.
Vad säger du, Roger? Det låter fan fint. Ja. Ni kommer ju vinna stort. Ja, vi får hoppas det. Och jag har ju 2-0. Jag tog ju Sigurdsson och Henok. Så om det skulle bli ett hattrick nu från Sigurdsson, vilket jag tänkte lite på, men jag skippar det för det känns lite omöjligt. Men nu kan det lika gärna bli det. Jag tänkte 3-0 och 3 mål från Sigurdsson först. Men som sagt, det verkar lite orimligt, så jag tog 2-0 istället. Men jag tror det kommer bli lite mer mål faktiskt. Enligt farfar så är det 3 staffar vi ska ha som inte fått. Och enligt pappa så var det typ 1. Så farfar brukar överdriva, pappa brukar ha rätt i de diskussionerna. Så jag litar på pappa, vi ska ha 1 straff också. Men vi leder med 2-0, jävligt nice. Nu ska vi fortsätta med väggen som ser ut. Så här för nuläget, det har torkat här, så det ser fortfarande. Där har det inte torkat än. Sen har vi börjat här, sen har vi det där kvar. Och så där helt enkelt. Ser bra ut, Åge. Det ser jättebra ut. Men nu ska vi fortsätta, nu får jag inte stå här längre. Hejdå. Här då, Goitom. Går vänster, går höger. Går han mot mål och i mål. Ja, det gör han. Tänk så länge han har väntat. Tänk så länge AIK har väntat. Första sidan är alltså klar och AIK har gjort 3-0. Vem har gjort målet? Det vet jag inte. Då är vi klara med första sidan helt enkelt. Nu ska vi gå och äta. Men efter det så ska vi börja på Bosses privata brygga här. Och ni ser inte hur Bosse är. Han har tyvärr åkt. Han åkte idag. Men vi ska börja på den här sen. Hur vi ska göra det där vet jag inte. Men nu ska vi gå och käka som sagt. Jag kollade med 3-0. Jag vet inte vem som har gjort mål. Jag ska kolla det nu. Så ja, AIK vinner. Vi håller på sista dag nu. Och imorgon åker jag hem till vårt kära Solna och Stockholm. Så är så jävla taggad. Och nu ska vi käka som sagt. Vad det blir, det blir typ kyckling va. Långe, hur har den här resan varit för dig? Ja, skitrolig. Saknar vi någon just nu? Ja, vi saknar Julia, Ebba och Joel. Ja, de har ju åkt. Så det är väldigt synd. Men nu ska vi gå och käka kyckling med lite potatis. Den här vill jag ha. Så kan jag göra något med den hemma, du vet. Gör något hemma, okej. Shit, hejdå. Okej, matchen är alltså slut. Den slutade 3-0. 2 mål från Sigurdsson, 1 från Henok Goitom som äntligen får göra mål i årets Allsvenskan. Nu står jag och Ogge och ska göra klart den här helt enkelt. Så blir det jävligt nice efter det. Men jag tänker att vi kör lite timelapse. Vad heter det? Ja, ni får se vad vi gör helt enkelt. Stabsbordning med musik. Kör vi. In strength now I'm the only one. Only one. Okej, nu har vi börjat måla. Vi har lite kvar där och sen lite där. Sen är vi nog klara och kan börja chilla lite och ta sista passet imorgon och sen åka hem. Så det skulle vara jävligt nice och det är jävligt bra och det är jävligt kul att slippa köket och måla lite med Långe. Sen vann vi också matchen så det är ju askalas liksom. Vi är mot toppen. Lyssnar på lite musik med en dålig högtalare helt enkelt. Så den dog nu. Där dog den. Men så det ser ut. Jag kommer tillbaka när vi är klara. Så där, då är vi alltså klara med denna vägg. Dörren blev lite förstörd. Ja ja, vad säger han där? Va? Lägg dem bara där bak. Nej men i alla fall, vi är klara här. Dörren blev lite fucked. Där uppe är det lite, men det var lite svårt att måla där eftersom det är lite rostigt och sådär. Men i alla fall rostigt. Ja, det är lite skit i alla fall. Så här ser det ut, riktigt snyggt. Vi kan kolla andra sidan också. Här är Långi, nästan samma färg på kepsen som här på väggen. Nu ska vi rista in våra namn också. Mio Oscar 2019. Nu har vi ristat in de här namnen. Vad tycker du? Så jävla fint gjort, speciellt i nya, eller våra nya, för att... Här har vi Oscar Eriksson Långi, Mio Jägvald Lövgren. Ja, 2019. Det här skulle också vara nya, men det blev inget. Stopp, sorry. Nu är vi här och vi är med de andra. Våra är ju riktigt snygga faktiskt. Vi använder ju fel, vi använder den här. Ska använda en glas egentligen. Men har du inte sett mina tittare, sista videon du är med på länge. Tjenare och välkomna till nästa dag. Det här är också dagen jag åker hem. Så när den här videon kommer upp så är jag alltså hemma. För jag kommer lägga upp den när jag kommer hem och redigera i bilen. Så yes. Som jag sa igår så börjar jag bli lite sjuk. Och idag har jag otroligt ont i halsen. Så det kommer bli lite avbrott mitt i videon. För jag har lite svårt med andningen och så här. Så det är så det ser ut. Och inte för att jag tror ni bryr, men... Ni ser, jag kan ju fan inte prata. Nej men i alla fall, idag åker jag hem från efter 5 veckor här liksom. Och det har varit både fina och jobbiga stunder liksom. Det har, jobbet har varit värst tycker jag ändå. Att det går på månaderna klockan 7 till 11 varje dag. Sen därefter 3 till 7. Så det har varit en hel del jobb. Och sen lite sådär, men de lediga dagarna har varit helt fantastiska. Och jag har varit med så otroligt underbara människor. Vissa i alla fall.
Fan, tänker nog se när jag... Nej, men jag har varit med otroligt fina människor och jag ångrar inte den här resan eller äventyret på något sätt. Det är liksom bara, det har varit lite segt ibland, men nu är det klart i alla fall och nu har nya gänget kommit. De verkar också assköna, så det är ett väldigt fint ställe. Silonge heter det, gå in på Facebook där ni kan boka. Jag tror det är, jag vet inte om det fortfarande finns, men till nästa år så rekommenderar jag starkt det här stället, för det måste bli lite mer, för det här är, ja, så jävla nice att vara här liksom. Att vara gäst här, det är helt annorlunda grejen att vara liksom personal och så här, jobba. Så jag rekommenderar starkt Silonge, och det är bara att gå in på Facebook där ni kan boka. Och som sagt, jag vet inte om det finns fortfarande för det här året, men det gör det säkert, någon liten stuga liksom. Så om ni vill ta hit familjen, rekommenderar det här. Alltså det är ett jättefint ställe och jag är inte sponsrad, nej det är jag inte, men jag har jobbat här, jag vet hur det är och det är fantastiskt. Men jag snog med det helt enkelt. Nu tänker jag gå in på vad videon ska handla om. Alltså matchen AIK mot Elfsborg. Slutade 3-0. Jag tror det är vår största seger faktiskt för i år. Vilket är jävligt nice att se. Det är kul att Sigurdsson också får göra 2 mål. Och att Henok får göra sitt första liksom. 2 anfallare som måste börja komma igång nu under hösten. Och det här tuffa spelschemat börjar nu med Champions League och Allsvenskan. Så här. Vi måste ha anfallare som kan göra mål. Nu har Basi börjat komma igång. Samma med Sigurdsson och Goitom. Så vi har... Vi har börjat komma igång nu med anfallarna. Tarik är också mål ibland och sådär. Så det börjar se bra ut nu och ja, jag såg inte matchen igår så jag har inget att säga. Men enligt statistik och enligt pappa så ser det väldigt bra ut och vi var ganska överlägsna. Så jag har sett alla målen nu i efterhand och första tycker jag faktiskt är lite snyggare än vad många andra kanske ser. Jag tycker att det är väldigt smart av Sigurdsson. Han är alltid på rätt plats. Det ser vi också på 2-0 målet. Men han är alltid på rätt plats. Han tar bollen från Henok som försöker komma runt backen i Elfsborg. Som jag sa i början, de har inte bästa backlinjen. Det var inte jättebra agerat. Så han tar den och istället för att skjuta direkt så dribblar han av målvakten och sen har kontroll med bollen och lägger in det. Jag tycker det är otroligt snyggt av en så stor anfallare liksom. Jag visste inte att han hade den här tekniska biten heller, vilket är jävligt kul att se helt enkelt. Så jävligt nice att han fick göra mål där. Och sen Henoks mål också. Åh jävlar. Och sen Henoks mål är i alla fall väldigt snyggt. Jag tycker Sigurdsson får en assist där också. Men Goitom gör ju målet liksom. Han springer förbi typ 2. En försvarare, sen så är det en till som han dribblar av lite. Och så går vänster. När han fortsätter höger lägger in den. Sture Ellegaard är helt borta och går fel håll. Så Goitom, jävligt snyggt mål. Och det där helt enkelt. Men ni får jättegärna kommentera lite speciella situationer liksom. Som jag kan gå in på C-more och kolla nu efterhand. Så kan ni skriva typ ja, vilken tid det var. Så kan jag se något speciellt. Speciellt kanske någon dribbling eller något skoj helt enkelt. Sen sa jag också 2-0 Sigurdsson och Goitom. Det var också de två som gjorde målen under matchen. Men det blev 3-0, 2 av Sigurdsson. Och ja, jag får väl ändå 9 poäng tror jag det är. Och går upp lite där i toppen. Så ni hittar som vanligt vad alla andra tippade. Och tabellen är i beskrivningen, så är det bara att checka in där Oscar för tillfället leder. Jag vet inte om Hugo. Hugo skickar inte heller. Hugo och Oscar skickar inte. Och sen är jag 3, så jag har tagit kapp lite så... Nice. Nej, men nu har jag snackat på i 5 minuter. Vill inte att det här outro ska bli allt för långt. Men ännu en gång, nu är jag hemma när den här videon kommer ut, vilket är så jävla nice. Jag har saknat mina katter framförallt, men även mina kompisar, resten av familjen. Min mamma, pappa, syster kom hit nu sista 2 dagarna. Så var jävligt kul att träffa dem. Och nu ska jag träffa kompisar och bara ha allmänt jävla kul. Ni får gärna kommentera om ni vill se lite vloggar också. Vi kommer göra väldigt roliga grejer, så tumme upp för det. Så får jag tacka för att ni kollade på den här videon och för att ni har stått ut med de här vloggarna bakom dessa guld som inte har varit de bästa liksom. Men i alla fall tacksam för att ni har kollat på dem. Och vi har ändå rockat av mig håret. Jag hoppat i sjön 12 på natten. Jag hoppat i havet 12 på natten. Alltså jag har gjort grejer, försöker fixa upp det. Jag har gjort en Q&A i förra videon också. Del 2 kommer ut snart, så yes. Nej, men nu ska jag dra från det här fantastiskt fina stället och dra hem till Stockholm, Solna och få se lite trafik och sånt här igen. Det ska bli jävligt nice faktiskt. Så ja, fy fan, jag är så jävla taggad på att bara komma hem och bara sådär. Gilla videon, prenumerera på mig om ni vill se mer av mig helt enkelt, så var det så jävla bra. Så hörs vi i alla fall i nästa video. Kommentera lite videoförslag, så hörs vi. Och det var här jag satt första videon jag gjorde härifrån, Norrköping-vloggen. Så här gjorde jag då, så här gör jag nu. Ha det bra, så länge, vi ses nästa år.